Okay, nå start berekna följande funktionsvärden med tre värdesiffror. Så har vi i A då. F av 8 betyder det. Det betyder att den x där ska bli 8. Så det är 1,35 upphöjt till 8. Och det ska vara tre värdesiffror. Vi ska ha den 1,35 upphöjt till 8. Så har vi 11,0. Okay, 0 i det här bemärkelse är också värdesiffra. B. G av negativ 4,5. Det betyder den där x där ersätter med negativ 4,5. Så den där blir negativ 4,5. Så har vi 3000. Multiplicerar med 2 upphöjt till negativ 4,5. Så får vi 3000 multiplicerar med 2 upphöjt till negativ 4,5. Så får jag 133. Okej, tre värdesiffror. C. Så F av 3. Då har vi den där x blir 3. Så har vi 4 multiplicerar 1,5 upphöjt till negativ 3. Så har vi 4 multiplicerar 1,5 upphöjt till negativ 3. Så 1,19. Och sen vi har det där också som säger så här, skriv en exponential funktion som går igenom punkten 0 och 3. 0 och 3. Det här är vår x, det här är vår y. Så har vi y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Det är den som är viktigt att ni måste kunna. Så har vi 3 där. Så har vi c multiplicerar med a upphöjt till 0. Så har vi c, den här blir 1, c är lika med 3. Så har vi i är lika med 3 multiplicerar med a upphöjt till x. X spelar ingen roll. Den går igenom 0 och 3 ändå. Okej, okay? Så ni kan bestämma i är lika med 3 multiplicerar med 0,89 upphöjt till x. Det är okej. Okay. Eller i är lika med 3 multiplicerar med 1,003 upphöjt till x. Det är också. Går igenom 0 och 3.